jag tycker att det var några politiker som avvek från frågorna och svarade på andra problem i samhället nu istället för att svara direkt på frågorna. De började prata om frågan, men sen gick de in på andra problem som de tyckte var mer aktuella, tror jag. Visst. Ja. De svarar ju på saker som hör till frågan, men de svarar inte specifikt på frågan oftast. Vad tror ni det beror på då? Det är väl det politiker gör. Undviker frågan. Kanske inte har något direkt svar på den, för alltså, de vet inte riktigt vad de ska svara, så de svarar på någonting som de vet vad de ska snacka om. Jag tror vi ställde väldigt stora frågor, så att det var inte bara ett svar som fanns, utan de behövde utveckla det till andra frågor också. Det finns ett liksom brett område, så det finns mycket att snacka om. Vi kan svara exakt på frågorna. Är det någonting mer ni skulle vilja säga om dagens upplevelse? Lärorikt, väldigt. Jo, men det var väldigt lärorikt. Man fick lära sig väldigt nytt och hur olika tänker på olika nivåer. Det här var nytt att se politiker prata i verkligheten. Ja, man har sett det på TV och så, men inte i verkligheten förut.